Känns det bra? Känns väldigt bra tycker jag. Du ser glad ut. Ja, det är kul att laga mat. Den inställningen ska man ha. Om vi nu går in på det, skillnaden den här gången gentemot förra gången. Vad är det som då är speciellt och som har hänt eller som du har förbättrat? Gick det lika bra idag? Eller hur känns det? Känns väldigt mycket bättre idag. Måste jag säga. Väldigt mycket bättre idag. Ja, men det är väl klart. Jag har ju fått, man fick ju kritik på vad man ska förbättra. Ja. Och, vad har du gjort för förändringar då? En del var ju att kallpressen var lite småseg och kanske inte så gott krispig som den var, ska vara. Nej. Så efter jag stekt den så lagt den på galler för att den inte ska kunna ligga i smör och bli fuktig under till. Jag bytte till bättre kvalitet på pressen. Känns definitivt. Mer dillsmak och lite mer, nej, men lite mer köttsmak i såsen, och det tycker jag att jag också fått till bättre liksom. Innan hade jag lite spenat i, men gick in med så pass mycket dill så fick den väldigt fin och grön ändå. Är det ärtor i? Ja, precis. Gröna ärtor emellan. Då är svaret på frågan hur rullen blev så grön, det är att det är gröna ärtor. Precis. Och då känner man tydlig smak. Så nej, jag tycker nog det känns väldigt, väldigt bra idag. Jag håller med dig 100% att från förra gången du lagade upp på semin så har du ju förbättrat. Jag tycker till och med kinden känns mjällare fast ändå köttig. Man känner att det är en risk man tar om man tillagar fel, att det kan bli alldeles för pastejigt och så. Det här känns väldigt bra köttigt. Man ser när du delar, att du ser kötttrådarna liksom, och du känner att du äter gott kött. Det vi vill gärna försöka få fram här för tittarna, det är det att det är alltså så extremt små marginaler som gör skillnaden på rätten. Och det är klart att juryn är helt medvetna om det. Så det ska bli spännande att testa nu. Så har vi ättiksyran då ju från såsen. Ja, så. Även gått in med lite ättika i såsen från förra. Och så har vi ju även ättiksmajonäsen, så till det ihop får man ju den här goda dill och ättika. Ja, så när vi läser ditt recept så förstår vi då att det här är ju då en variant av den klassiska kalvidill sås. Precis. Och det är tydliga smaker, fast man känner ju då, vilket är väldigt häftigt, att du använder annan metod, men man har ändå med sig smakpaletten hela vägen. Och morötterna är härligt krispiga och olika konsistenser. Ja, jag tycker det är väldigt, väldigt bra. Och vi sa det ju förra semen också att det är inte lätt att sitta i juryn sån här dag. Det är små nyanser som avgör balanser, tillagningssättet. Och man har ju bara ett försök. Det är nu man ska sätta den. Och ja, men precis. Bättre. Det är bra. Bättre är alltid bra. Absolut. Ja. Bättre är alltid bra, ja. Vi är jätteglada att du har tävlat idag och presenterat denna maten. Applåd. Applåd för Jesper.